Hej på er, Hampus Hedström heter jag. Hörrni, nu är det dags. Idag ska vi besöka en alldeles speciell plats. En plats där en lunch kostar mer än hela din månadslön. En plats som består helt av cement och betong och vatten. Platsen dit alla åker, men det är ingen som kommer ut därifrån. Platsen som kan få en vettig människa att bli stressad och sinnessjuk. Vi ska till Stockholm. För typ några månader sedan så gjorde jag en video där jag skojade om bostadsmarknaden i Stockholm och vad galen den är och så vidare. 20 000 i månaden. Men nu är jag på nästa steg i den här delen. Nu liksom, okej, det finns lägenheter lite här och där nu. Nu måste jag komma fram till vilken plats jag vill bo i Stockholm. För jag insåg att Stockholm är inte lika litet som Sunne. Där bor man i Sunne, då bor man i Sunne. Men bor man i Stockholm, då finns det liksom öar, malmar, olika platser, stadsdelar. Och då är frågan liksom, vart är den optimala platsen att bo i Stockholm? Och i Stockholm så är de beroende av gator. Jag vet inte varför, men de älskar gator. De berättar precis vilken gata de bor i och vilken gata den korsar. Och så är det noggrant om den är söder om söder eller norr om norr. Hur lär man sig gator då? Pluggar man? Googlar man? Nej! Monopol! Det är så här att när jag var liten så spelade jag jättemycket Monopol, helt härligt. Och i och med att vi ska utforska Stockholm idag och hela spelet Monopol är uppbyggt i gator i Stockholm, så ska vi såklart spela Monopol för att lära oss Stockholm. Så Monopol var schysst att skicka hem där till mig, för att den här videon är i samarbete med Monopol. De har gjort ett nytt spel som heter Monopol Ultimate Banking, där det är liksom kontantfritt och grejer och allting sparas på något. På ditt kort liksom, som du har en kortautomat och priserna höjs och sänks precis som i Stockholm. Ja, då kör vi! Kom igen! Storstan, Stockholm. Okej, det här ska inte vara så svårt. Vi ska nu hitta första. Och första är då Västerlånggatan. Vi får väl ta en tunnelbana. Tuben, som de säger i Stockholm. Tuben, vi tar tuben. Där, ner. Inte en enda människa snackar på tunnelbanan. Helt tyst. Måste vara helt, helt tyst. Kolla! Det är ju ett ansikte där. Alltså, jag visste att stockholmare gillar gamla grejer. Men inte det här och tar det lite för långt. Alltså, en råtta! Okej, okay. Trevligt, ja, men det är ju... Det är charmigt i alla fall. Inte konstigt att turister som kommer hit fortfarande tror att Sverige är liksom vi vikingar här. När det ser ut så här. Vad är nästa gata? Vi kollar där. Okej, okay. Hornsgatan är alltså nästa. Och Hornsgatan är väl på... Söder! Södermalm ska vi till. Nu är vi på Slussen, liksom mellan läskiga gamla stan och Södermalm. Okej, okay. Vi ska nu till Hornsgatan, Folkungagatan, Götgatan. Jag gillar Södermalm. Det är liksom, det är fortfarande gammalt. Allting är fortfarande gammalt, men det är lite större, lite fräschare tror jag. Men vad är det? Vad är det människor som bor här? Du, på Södermalm så sopsorterar vi faktiskt. Mm, tänk på miljön. Du kan inte bara slänga det var ett tuggummi. Ja, men, du kan inte kasta tuggummi på marken liksom. Du måste tänka på miljön och grejer. Alltså, tuggummi är ju inte gjort av gummi direkt så. Det behövs väl inte sopsorteras för... Vad har du på dig för kläder? Du bor inte på Södermalm, eller hur? Nej, det gör du inte. Kläder? Ja, det är min jacka. Eller, ja, den är väl från... Ja, men du måste klä dig lite mer här söder. Liksom glatt och här på söder. Så... Jo, men här på söder så tar vi hand om varandra. Vi är nära naturen, vi bryr oss om naturen. Vi bryr oss om varandra, vi är sociala människor. Som lever ett jordnära liv liksom. Och vi delar latte, vi delar latte. Och vi har liksom en god connection till... Våra medmänniskor och grejer och har det bra här på söder. Vi tar hand om varandra. Jordnära, ja. Men brukar du... Har du fiskat någon gång i ditt liv? Fiska? Ja, de har jättebra shark där nere. Ja, man kan handla lax och ansjovis och alla fiskar som finns. Och så har de ett sushi-ställe där nere. Allt finns på söder. Ja. Där du dricker för någonting. Det här? Kaffe. Kaffe? Det där är inte kaffe! Kaffe ska vara gräddelinvitt! Mm, det där är ju en himla jordsmutsskit! Kaffe heter kaffelatte och är vitt, mjölkaktigt liksom. Mm. Okej, okay, en sammanfattning av Södermalm. Det är precis som gamla stan fast lite större, lite fräschare och alla är typ esteter. Det är alltså esteter du har gett mycket pengar till så får du Södermalmsbor. Och så går de runt med gitarr. Trevliga människor! Men de är väldigt noggranna i alla fall med att de är jordnära här faktiskt. Du, förresten. Om jag vill åka utanför tullarna, alltså liksom lite längre utanför för att se hur det är där. Vart åker jag då? Utanför tullarna! Åk aldrig utanför tullarna! Det är bomber! Åk aldrig söder om söder! Eller norr om norr! Stanna innanför tullarna! Lämna aldrig söder eller tullarna! Okej, okay, tack! Tack! Oh, då är vi då här!
Alltså folk som bor innanför tullarna i Stockholm, de säger att hela Sverige, det är farligt, det är kaos, och att vi har bondgårdar och vi bor på landet, och att nej, jag har typ bara en ko hemma, så det är inte alls sant faktiskt. Hej. Ja. Men det var ju fint. Vi har ett område kvar. Vi har varit i Gamla stan, vi har varit på Södermalm, vi har varit ute i orten. Och nu har vi då ett område kvar, och det är det dyraste området. Och det är då Stureplan och det är Norrmalmstorg. Det ska ju vara det blåa på Monopol, så det måste ju vara det absolut dyraste stället. Flytta på dig, sosse! Stockholm är enda staden du kommer att få se en vuxen man springa i kostym. Och på deras uteserveringar så är det liksom, det är så små restaurangbord så att de knappt får plats med tallrikarna. Men det är ju fint, de äter hummer som på jättesmå restaurangbord. Om ni nu har så mycket pengar här, varför har ni inte bara stora restaurangbord? Alla! Det är liksom små restaurangbord överallt. Små runda bord på en halv kvadratmeter. Jättefint på Östermalm, men jag skulle inte säga att det är en plats där jag skulle liksom vilja bo överhuvud. Du gubben, ja? Sitter du och tigger? Nej, jag bara spelar in en video där. Men gud, du fryser. Behöver du pengar? Nej, jag har lite pengar här. Pengar? Nej, men jag behöver inga pengar. Kaffe eller någonting, ta. Här. Kaffe, cappuccino eller vad som helst. Cappuccino? Men alltså, jag sitter inte och tigger. Jag sitter bara... Din jacka är från Lindex. Vad är det för fel på min jacka? Det är liksom... från förra årets kollektion. Ja, men det är väl inget problem med det? Den är varm. Tigger du inte för mig? Nej, men jag tigger inte. Ta dina pengar. Jag behöver inte. Ta dem. Kan vi ta en selfie? Selfie? Kan vi snälla ta en selfie? Har precis skänkt pengar till den här lösningen. Jag är inte hemlös! Hashtag välgörenhet. Men vadå välgörenhet? Ta det. Du sitter där i din räbo och tror att du är stor och viktig och... Ta hand om dig. Men jag vill inte ha dina pengar! Jävla Östermalmskärring, kom hit! Jag kommer inte behöva någon... Okej, okay, jag vet inte om jag blev något klokare på det där. Det är bara stadsdelar och... Oh! Yes, då vet jag i alla fall mer om Stockholm. Hörrni, testa det nya spelet Monopol Ultimate Banking. Det är faktiskt rätt coolt. Jag älskar Monopol och det är till och med sant. De har skippat pengarna, för det är liksom modernt, you know. You have to be modern. Catch up. So you have your card reader and you have your card and everything saves on the card. So you know how much amount of money you have and your houses and your buildings. Ja, det är nice i alla fall att de har gjort en ny fräsch version av det. Så hörrni, kolla in det här spelet. Tack så jättemycket för att ni tittade. Tyckte ni om videon så kommentera ner vad ni tycker om videon, eller om ni inte tyckte om videon så kan ni också kommentera vad ni tyckte om videon. Prenumerera om ni är ny på kanalen, och så syns vi nästa gång jag laddar upp någonting. Låter bra, right? Jag länkar grejer till Monopol i beskrivningen. Ha det bra, hejdå!